You have successfully transmuted the ancient pirate king Crusty Compass. Pay attention where the point will be sailing. Okej. Okay. Om jag får säga en grej här. Så tror jag att vi ska... Var det här? Var det här vi såg statyerna? Ja, det var någonstans vi åkte uppåt här. Vi såg två statyer någonstans. Jag gissar på att vi ska dit. Yeah. Okej, okay, skulle vi se några indikationer här när vi skulle åka så. Eller? Aha. Är det bara till sådana där treasures? Jag trodde det skulle vara någonting mer häftigare. Fan vad boring. Gjorde jag allt det där? Nej, det är... Nej. Okej, okay, jag ska åka upp. Hur den är så ska jag åka upp och kolla vid de där statyerna. Ah, batterier. Bara inte är så som det var med den här jävla chocograss som svävade att ja, ah, nu ska du plocka upp 28 stycken för att kunna komma in här. Och så finns det bara 28 stycken på hela kartan. Det är så jävla boring för de är ju alltid som missar en. Ta höger istället, jag åker inte. Emerald. Baobab. Ja, det var häftigt, han hade funnits ett stort jävla djur här i vattnet också. Alla typ Resident Evil 4. Ska vi se, är vi på väg? Ja, men vi... Nej, vi ska vända rakt vänster här. Ska vi se. Ja, men visst var det här uppe. Det måste vara uppe. Du ser det. Det är ju någonting här. Texturerna tog extra lång tid för att laddas in. Det är ju någonting här. Nej fan. Jag har gjort illa mitt knä idag. Det är någonting här. Buu, vi såg ju texturerna tog extra lång tid på att ladda in. Jävla junk. Men jag tänker inte åka omkring här för att plocka massa sådana där om jag inte vet vad de är. Region data accumulator intel gathered. Var då fyra intel gathered? Jag har varit... Jag orkar inte åka runt till alla de här små ställena för... Om jag inte vet vad syftet är med hela så känns det bara dumt. Och då om... Oj, om vi tar ut nästa riktmärke här då. Om vi åker ner, då ska vi till Costa del Sol och sen ska vi åka runt hela vägen. För där har vi ju till Nibel, för där hade vi ju en... En till fight. Så då kände... Varför att jag leker med tanken här nu? Eller en till quest. Jag trycker på fel knapp hela tiden. Att...
vi åker, tar hit, vi fast-travlar och kör den. Så får vi, det är den Queensbladen. Ja, men då hade vi kunnat, tycker jag, feka. Kunde vi fast-travla väl? Kunde vi inte det? Kan vi fast-travla hit? Det var jätteskrymt. Nej. Och sen tar vi Queen's Blood. Tar vi nästa fast travel. Jag bara antar att den är här nere någonstans. Här nere någonstans. Did you see Wu-Tai's broadcast? Sounds like things ingen are ingen about ut, nej, to get nej. Very interesting. Åh, oh, just det, det var ju någon... Åh, oh, det var ju någon butik som hade fått mer grejer också. Part. Jag bommade ju, jag kollar. Jag hade väl allting i alla fall. Make a peep in your god. That's a promise. Elixir 3000 bara. För att få full restore HP och MP. Okay. Kan vi köpa den av dig nu när vi har massa pengar? Det hade vi inte förra gången vi var. Där var det visst. Var jag fel nu? Nej, nästan. Var du? Nej, nu ser jag den. En roboten. Jaha, är det mycket bättre nu än förra gången? Yes, challenge to a match. Jag är... Ja, vi har två Griffons. Ja, vi kör på. Yes, start a match. Nu kör vi. Kör på. Play. Ja, vi tar det eftersom du har två där. Så. Se vad han har för spännande grejer då. Just nu så känns allting jättebra här. Så. Pum. Jag bara titta om jag tar den där. Hur blir det med den? Den. Mm-hmm. Den vill jag ju kanske lägga där då potentiellt. Det var ju väldigt mumma. Och där gör vi. Tycker jag. Så där skulle vi inte alls ha gjort. Då kan vi inte lägga den där som jag tänkte. Då måste vi ju ha den. Och sen flytta de den. Nu är jag... I'm smoked.
För jag trodde inte att den skulle försvinna. Vi har ingen val här. Jag hoppas vi inte att han har något jävla lurigt kort här. Knark. Åh, knark. Jag är lite besviken på mig själv bara. Se här, vi tar den där. Det känns inget bra alls. Vi måste nog lägga den så där. Vi måste ju få upp till en trea någonstans, eller tvåa så här, så att det därför får det bli... No! You fucking replacing fucking motherfucker! Där skulle vi kunna vilja ha ut, men vi gör så här, vi fortsätter så bara, rakt fram, mörsa på. Den där är bra, ish. Och vad är det för speciellt med det? Raise power for each enhanced enemy card. Vi har ingen val mer än att lägga den typ där. Mm.
bara om inte vänder på den här nu. Det lost. Oh, jag slaktade lite tråkig. Massa skräplot droppas däremot. Okej, okay, jag förstår. Se vad han hittar på här. Jag är ju... Ja, jag hade hoppats på att jag inte skulle behöva ändra min kortlek så mycket här. Jag orkar inte bry mig om det. Jasså, är det så det är? Spelar på ultra ren. Ja, det är alltid skönt på vid release när de kör såna där ultra reor. Det är så väldigt tillfredsställande på något sätt. Ah! Där vill jag ju placera den, men vi kan inte... Jag har inget val. Så. Nej, så hade de en till sån jävla knarkar kvart. Fitt. Bullar. Åh, vad tråkigt. Jag kan inte förstå att den här grejen har blivit så hyllat på något sätt. Jag tycker Queens Blood lite halvt. Knarkar kvart. Tennis alltid. Topspin. Ja, precis. Var det 2K25? Det är ett välsorterat bibliotek du besöker, om jag får lov att säga helt ärligt. Kul. Det är inte alla som har den lyxen liksom. Tar du den? Oh, nice! Den där var ju ändå lite lyxig ändå. Jag vill se, jag hoppas inte det händer något allt för galet här nu då. Du turnade båda två. Det var ju lite galet. Det var lite crazy ändå. Nu ska vi se. Har vi någon? Gör sådär. Nej! Vi har ju sig den. Jag vill inte bli av med min femma där, det är nej. Den tvåan hade kanske gått bra. Den där enhancar vi mitten. Då blir det en femma. Den får vi ingenting just nu. Och det är den vi kan placera där. Det hjälper ju föga. Och den gör ju tile by free. Då tänker jag rent allmän att vi bara slaskar ut den där, så får vi se vad som händer. What? Det här jävla... Så bara slänger ut det värsta typ skitkortet. Så typ bara... Okej. Inte vända. Yes! Fucker! Fuckers!
Skit i att han boostas där nere. No! Okej. We got this! We got this in the bank! Vi har en trea där, så det bara... Fan, hur Roa gjort där nere? Det är den uppe där. Jag har 16. Okej, okay, han har 11. Just nu så har jag 24 mot 11. Yes! Vilka nytt kort här. Grangalan! When played, add Grangalan Jr. to your hand. Just det, nu får vi se den här profeten för Queen's Blood också. Why did I open the door? Jumanji. I should have heeded the stories. The warnings. It is an can't stop shaking. I have to destroy this card. The Queen's blood. I know that. But still, I... It's too late now. She will not be denied. Det här ska jag börja göra med jobbet när någon kommer och ger mig mer arbetsbelastning. Male function! Undrar om det går vägen då. I'm currently standing outside the home of Ledrell Balmon, the famed creator of Queen's Blood. Now let's hope he's willing to answer a few questions for us. What's this smell? Fan, fesan alltså. It's awful. Mr. Balmon, are you home? Oh my god, I can't believe it. Mr. Balmon is dead. How long has he been in here? It must have been ages. His body is... The results of the autopsy reveals the cause of death to be starvation. Starvation? Han sitter ute och svultit något. I found numerous cards scattered on the floor around him. And, hold on, what's this? That card, it looks like the shadow. The recording breaks up after that. As it so happens, Mr. Balmon was in possession of the world's one and only Shadow Blood Queen card. However, the card was not found in his home, leading to theories that the reporter who discovered the body stole it. The reporter in question subsequently went missing and... Unexpected shutdown occurred. System rebooting. Do not shut off power. What was I doing? Memory restored. You got beaten to death. I had just registered a loss against you in a game of Queen's Blood. Yeah. Version update required to secure path to world domination. Thank you.
En get tittar på en lammstjärt. Congratulations, Cloud. You have attained the rank of blood tactician. Speaking of, I've received intel that Regina, the card game maven you met on the Shinra 8, is in Gungaga. A clash between two players of your caliber would surely be one for the ages. I can't wait to watch. Har vi Gungaga där då? Okej. Okay. Oj, det jag misstänkte att vi potentiellt skulle låsa upp någonting mer. Billy's request. Keystone whereabouts. Det är, vi har mycket så här random shit att göra egentligen. Även här då. Och kollar vi regioner. Då har vi då potentiellt två regioner återigen. Klara. Meridian Ocean. Vet jag inte, men där har vi ju i alla fall hittat Pirates, var ju typ det var. Så där känns det ju som att vi för stunden är klara. Här har vi en quest, en Queen's Blood och Regina. Här har vi en Queen's Blood, en quest. Här har vi en quest. Och sen Corel Region har vi då tre Queen's Blood, två Proto Relics. Så då bara rent så här, allmänt tänker jag att vi tar oss till Gungaga Region först. För questen och Regina. Sen när det är klart så får vi se vart det bär någonstans. Alltså jag tänker Queen's Blood-mässigt. Det kanske bär vidare mot Canyon. Och vi kanske då innan vi drar dit till Regina så kanske vi ska... Tänker jag read your map här då i Costa del Sol, köra de fighter som finns här då. Vi har ju 3-7 här. Så något sånt får det bli då. Det är på söndag nästa stream då. Och på söndag kommer det bli en hel del Queen's Blood till en början då. Och sen åker vi ner till Gungaga Region här då. Ja, okej. Men nu är det dags för mig att runda av där. Och då passar vi på att spara. För nu... Save, load. 88 timmar uppe i nu. Jag spelar massor. Så, ha det bra allesammans som har varit och tittat. Tack för att ni tittat. Tänk på mig. Ni får en fantastisk, underbar, lovely day. Så syns vi. När vi syns nästa gång på fredag. Juden Chronicle. Spirituell uppföljare till Sokoden. Så det ska bli kul att testa det spelet. Så ni får ha det bra allesammans och... eller? Jag vet inte om ni hörde det där, men det var skönt att prutta. Game on allesammans. Game on.